Bra igen av Olic. Ja, så ut var meningen den där passningen från Pletikosa lite farlig, men den kommer ju helt, helt rätt. Kroatien kommer med mycket folk här. Ivica Olic med det där inlägget mot den främre stolpen. Och det är självmål! Det är självmål! Marcelo! Och det är 1-0 för Kroatien! Har ni sett? Sicken start på VM! Kolossalt överraskande. Kroatien tar ledningen. Ja, och ska vi då ge? Får se det här igen. Pletikosa. Jag tror han gör det där med flit när han sätter den där bollen ut. Såg lite våghalsigt ut när han kom in sent i situationen. Samtidigt har vi sett varje gång de har bollen där uppe. Och då har krossen kommit. Det är säkert något de har sagt. Två man som går på den där inne. Bra boll som är slagen. Djelavic först. Ja. Det är alltså ett bra inlägg, bra löpning av de två där inne. Bra kontring och den startade med Pletikosa i mål som jag tror gjorde det där med flit. Ja,